Du beskrev utsläppsproblem som också ett genusproblem. Kan du beskriva det mer? Nej, men det är väldigt tydligt att män orsakar större utsläpp än kvinnor. Man åker mera bil, man äter mera kött till exempel. Men den stora skillnaden är att höginkomsttagare orsakar större utsläpp. Och därför så hänger jämlikhet ihop med att lösa klimatproblemen. Alla måste vara med och förändra sig själv, liksom sitt sätt att leva och samhället. Men de som orsakar störst utsläpp, de måste faktiskt förändra sig mest. Då också kapitalvinster pratade du om och du nämnde skatter. Hur ska de se ut? Ja, vi har ju lagt konkreta förslag som gör att om man har till exempel väldigt stora aktieutdelningar och andra vinster från kapital, då höjer man den beskattning som idag är 30% till 32% och till och med till 34% om det är riktigt mycket. Och istället sänker vi skatten för arbete och pensioner, alla som tjänar mindre än 40 000 kronor i månaden. Och då blir det lönsamt att arbeta, men lite mindre lönsamt att leva på att man redan har inkomst från pengar som man hade sedan tidigare. Bara kort, hur ska ni få igenom det här under nästa mandatperiod, tror du? Ja, det är ju bara ett starkare vänsterparti som kan göra det här. Och jag ser ju nu när valet närmar sig hur vänstern växer och socialdemokraterna börjar liksom anpassa sig till det här och prata om att även de rikaste ska bidra mer. Men det är bara vi som kan se till att få det gjort.